Under Sweden Horse Show tävlar Alex och Sigge mot varandra i hästhoppning. Ingen av dem har någon relation till hästar eller ridsport sedan tidigare, så de får varsin tävlingspartner som är expert. Sigge paras ihop med Malin Barjard och Alex med Peder Fredriksson. Den 29 november går tävlingen av stapeln i Nordens största arena, Friends Arena. Jaha då. Mina damer och herrar, poddkampen! Ena ringarna, Malin och Sigge Eklund! I andra ringarna, Peder Fredriksson och Alex Schumann! Mano di mano, man mot man. Känner du livet i dig? Eller döden? Jag känner ju både och, kan jag säga. Men jag mest död, tyvärr, just nu. Men jag känner att kanske att jag kommer igång här så kan jag känna liv. Sigge, ja? Första orden på den känslan du nu har. Är det en bekant känsla eller lever du just nu med en ny känsla? Den är obekant, för jag har aldrig stått på Friends förut. Inte har jag hoppat här heller. Men jag blir också lite rädd nu när jag inser att man kommer att vara myggad. Alltså att mikrofonen är på. För jag säger så mycket fåniga saker till hästen. Åh, lilla älskling och sånt. Alltså, det kan låta fånig helt enkelt. Alex, du får välja. Krona eller klave? Krona. Krona. Och den som det blir, det är den som ska få lov att börja. Jag gör det här. Och det blir en krona, det vill säga. Ni börjar. Alex Schulman, Peder Fredriksson. Vi kan göra en plan bara. Ja. Där är ettan. Och där är tvåan. Mm. Förlåt allihopa, bara det går fort där. Ettan, tvåan, trean. Mm. Är det där fyran? Ja. Ja, fyran. Och sen så bara full galopp, bara rakt in här. Du kan få börja guida till det. Ska jag ta något med? Va? Prr, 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 prr. Ska du pröva lite trav? Håll runt mig där så jag kan ingripa om det går för fort. Ta lite trav runt här. Trav. Håll det lite här, runt mig. Ja, det är bra. Titta, han har ju supertalang. Jag har ju sagt det. Vänd. Det är bra. Perfekt. Bra. Oh, bra. Ja, det här jävla helvete. Det är inte dressyr. Fan vad duktiga ni är alltså. Brr. Brr, brr. Oh, kolla vad du ska. Kolla vad du ska. Nej, kolla vad du ska. Bra. Titta på hindret. Titta på hindret. Nej, nej, nej. Oh. Lite långsammare nu bara. Lite långsammare bara. Bra. Och så bara fortsätt på hindret. Fortsätt. Kom, skynda dig nu. Skynda dig lite igen med tajta svängar. Inte så högt tempo. Sväng. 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 Bra. Och så lugnt nu. Lugnt. Stopp. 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 Ta mig. Vänta, ska vi knäppa loss dig här nu? Ja, det var väldigt bra, måste jag säga. Okej.
Varje ryttare, varje häst, varje ritt är unik. Men nu får jag gärna presentera er. Malin, står där med säkerhetsvästen. Jag är bara jätteglad att du inte ramlade av. Alltså, det var kanon. Alex, det här måste ju vara ett sånt här moment som man resonerar om före och efter i ditt liv. Pre och post. Ja. Nu är det ju en sån som har ridit här. Ja. Nej, Sigge, jag önskar lycka till. Det var otroligt. Det är otroligt nu, det är vidigt när du gör det. Det är du och jag nu. Ser du, det hörs ju ut. Prr, prr. Kolla. Jag vet att du har sagt att du ska galoppera hela vägen, men känn att du tar det lite lugnt. Ja, ta det lugnt. Ta det lite lugnt. Du har lite marginal också. Du har jättemycket marginal. Vi är hela kvällen på oss. Bra. Ja. Nu är vi redo. Då är vi redo. Där kom startsignalen för Sigge Eklund som också rider Clifton och tiden att slå är 77-72. Lycka till Sigge! Ja. Ja, hör då. Inte för fort. Ta det lugnt. Ta det lugnt. Prrr. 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 Man ska vara glad. 15 sekunder på dig, Sigge. Lugn. Inte så fort. Inte så fort. Ta det lugnt. Långsamt. Ja, nu har vi inga fler västar. Vilken hjälte! Det är tappat! Vilken otrolig resa det här varit och vilken final på den i det att jag då vann då. I mina ögon är den som vinner den som satsar allt, som riskerar allt, även om den händelsevis ramlar av. Så då vann du alltså? Tack. Grattis. Ja, verkligen tack.